YouTube-kingen här. Får jag se här. Vi får se om du... Är du vem är bäst? Vem är bäst? Robin! Ja? Vem är bäst? Robin! Robin! Ja, var snäll nu då. Ja. Oh. Och pappa kör snålkaka. Ja, Ica Basic snålkaka. Och man köper Red Bull till sig själv. Ja, så kör vi Göteborgs kex. Hallå, jag försökte precis ge dig lite cred här. Du kommer med riktigt märke. Ken kommer med snålkaka, Ica Basic. Och du kommer med Göteborgs kex. Så säger du att du fått dem gratis. Fyra bananer, det är 30 spänn. Men kan du bara, Mike, fråga Robin har köpt idag? Jaha, han har glömt! Ja, du köpte Robin. Jag har ingen telefon, jag har ingen Swish, jag har ingen bank, jag har ingenting. Jag har inga pengar. Vad ska ni göra? Åka den stora ryskanen. Vågar du åka den stora, Maja? Okej, barnen ska åka den här långa ryskanen här i Slottsskogen. Det här måste vara den längsta rutschkanan i Göteborg. Eller vad tror du? Är det eran tur? Är det eran tur? Okej. Var det roligt? Var den läskig? Var det kul? Vill du åka den igen? Ska du åka den? Ja. Ska du åka den? Ja. Ja, du åka. Ska jag åka? Ja. Du håller i din. Maja, du och jag ska åka. Ja. Ja. Kom. Ska du åka med pappa? Pappa, håll i kram. Ska du åka med pappa? Ska du åka först? Nej. Ska du åka med pappa? Ja. Okej. Okay. Jag vill lämna. Isak, kom Elias! Kör! Hej, hej! Vad duktig du är på att filma! Hejdå! Oj, den går snabbt, Maja! Jag vill filma det! Ska du filma? Ja! Wow, det var kul! Jag kan filma! Jag kan filma! En, två! Ja! Tåget kommer, man ska åka tåget! Ja! Kom! Kom här, hej! En ljusdåg! Ska du åka tåget? Hallå, vi sitter där med dig. Ja. Ska jag sitta där? Vill du ha en bok, Maja? Måla bok? Jag kan, Gabriel. Ja, Maja. Majis? Ja? Ska det vara roligt att åka tåget? Jag vill lära. Ja, men ska du åka tåget? Nu kommer jag att sova. Vad sa du? Jag lär kameran. Nej. Jag filmar dig. Kolla älgen! Kolla, där är älgen! Var? Ser du inte älgen, Maja? Nej. Du kan inte där. Ja. Och kolla där utomjorden också. Maja! Du och Kristas flamingo! Nej, du har varit middag. Du är kokobäll. Du är kokobäll.
Hur kom du upp dit? Jag kan där. Ska du gå ner, Maja? Jag vill inte gå ner. Okej, den här videon är alltså ett samarbete med Roborock S7 Max V. Och det här kan vara den absolut bästa robotdammsugaren jag någonsin har testat. Men hörni, Roborock är inte bara en dammsugare. Den är så mycket mer, okej? Okay? Den kan också moppa golv. Den kan meddela mig ifall det är objekt i vägen som gör så att den inte kan göra sitt jobb ordentligt. Typ ifall det finns skor i vägen eller ett husdjur i vägen. Men den har också en kamera så att jag kan se vart den städar någonstans. Ja, eller så kan jag spionera på min familj. Men det sjukaste av allt med den här dammsugaren är att jag kan ringa ner till den här dammsugaren och prata med min familj. Nej. Jag dör den. Tack så mycket. Men hörni, i Roborock-appen så kan ni också följa dammsugaren och se exakt vart den har dammsugit någonstans. Du kan också ställa in dammsugaren så att den kan dammsuga på ett specifikt ställe och inte hela rummet om du skulle vilja det. Jag kan också styra dammsugaren ifrån min mobil, så om jag är ute till exempel skulle jag kunna säga till dammsugaren vart jag vill att den ska dammsuga någonstans i huset, och på så sätt har jag aldrig en sur fru. Okej, Roborock har också en gummiborste under till så att inte sladdar och annan skit ska fastna där. Jag har en annan robotdammsugare här uppe på övervåningen som jag inte tänker avslöja märket på. Men jag är lite osäker ifall den dammsugaren får bo kvar i våran familj, för att den dammsugaren lever sitt eget liv. Okej, den äter upp mina kablar och den lyssnar inte alls på vad jag säger. Den är lite grann som mina barn, okej. Piper för minsta lilla. Medan den här nya dammsugaren Roborock är som min fru. Klagar inte alls och gör jobbet hur bra som helst. I alla fall, tack ännu en gång till Roborock som har sponsrat den här videon. Mamma! Mamma, jag vill gå ner! Vänta, jag vill gå ner! Jag kan. Slapp. Tropical. Ni som vet, ni vet. Men alltså, din fjant. Mamma, köp Pepsi eller något. Eller något. Du behöver vatten. Jag behöver Pepsi. Nej, du behöver bara vatten. Hallå, ska vi köra nu? Vad har du där? Kulor. Får jag se? Vänta. Baby! Kom med, så går vi och klappar. Maja, ska du klappa hunden? Ja. Har du redan klappat den? Nej, jag tror inte det. Jag tror du ljuger. Vänta, hon dricker vatten. Bra, Maja! Bra! Var det kul? Maja, var det kul att klappa? Ja. Ska du få ringa? Gå till hunden. Jakob? Ska du gå till hunden? Nej. Inte gå. Okej, gå! Men du får inte öppna munnen helt. Inte så. Ja, kom. Ja, inte A. Så. Nej, stäng lite. Stäng lite. Så. Nej. Som jävla kattunge. Nu räcker det. Den sista. Okej. Stäng munnen. Nej, ta ner händerna. Och så. Men jag tänkte jag ska göra skinfade, men... Ettan är inte aktuell. Och där alla har de här finns ju inte. Varför har du tagit av den här? Jag har lite tagit på mig själv. Nej, men det är lugnt. Jag är ingen frisör. Jo, nu får du leverera upp här. Max, du håller väl lite på att jaga tjejer och sånt nu, eller? Då gör det väl ingenting om håret blir lite dåligt. Tjejerna kommer ju senare i livet. Vad gör du? En gryta, eller? En gryta. En gryta, hör du. Mm. Gå aldrig hem till Rania, då får du sand till mat. Men du ska ju spela. Ja, men jag har här fyra. Fyra, du fyra, jag fyra, du fyra. Nej. Jag är fortfarande närmast, det är jag som börjar sen. Sätter mamma nu den här kulan så vinner hon alla kulorna. Nej! Och du gjorde inte det. Vad är det jag då? Ja, det är det. Om jag sätter nu så vinner jag alla kulorna. Så, nu vann jag, så nu har du inga kulor kvar. Jo, jag har faktiskt en kula. Ja, jag vann. Ajajaj, hur går det? Faden börjar komma till här nu.
Så måste bara klippa ner lite så jag kan se var jag ska fejda någonstans. Du borde öppna en salong. Du behöver ju inte klippa. Själv kan ju anställa folk. Mm, jag vet. Jag har tänkt på det också. Okej, maskinen dog. Så att hon är inne och laddar nu. Men vi kan ju se här. Alltså, det är ju på väg upp. Ja. Ska jag bli frisör eller? Emilio! Ska vi möta dem eller? Ja, och grabbar, vågar ni möta oss eller? Ja, ni alla. Ni, ja, ni mot alla oss. Min familj. Min familj är stor. Okej. Vi är helt grymma i fotboll. Vi är helt grymma. Nej. Jag skulle ha spelat i United men tyvärr fick jag en knäskada. Manchester United. 5-0. Hade jag spelat i... Oh shit. Ja, ni ser, jag är redan skadad. Nata, du med oss? Okej, här är min sons bästa vänner, Nata, Max och kusinen Emir. Gör din dans, gör din dans, gör den på kameran. Är det Fortnite idag? Är det Fortnite? Lätt. De kan inte med om det är något. Robin! Vad är det för något? Det är jättegoda. De är giftiga. Nej. Jo, jag lovar dig. Nej, de är sura. Och goda. Inte lika sur som min fru. Så, fejden är klar. Är du nöjd eller? Ja. Nu kan ni jaga brudar ju. Vad sa du Maja? Vad gör du för något? Jag kastar kompisarna. Vem leker du med? Kompisarna. Leker du med kompisarna? Ja. Ha modig. Hej hej. Bra skott! Okej, jag ska ta och kolla vad grabbarna gör här borta. Max, klipp inte i dem med saxen. Det är det man gör, kolla! Nej Max, vi har ju klippt dig med den! Nej. Är de goda? Ja, de är jättegoda. Smaka! Klipp jag med den här. Smaka på den. Nej men bara sura. Mikael, visst klippte du med smaka. Max? Nej, jag vill inte smaka. Är det dina Nata? Ja, det är min. Bara dina? Är det bara dina? Ja. Nej. Ja, oh my god. Den här kommer bli jättesvår. Vad är det kära? Men liksom kolla här, vi tar en sån här och äter och så får man inte ens göra en enda grej med. 1, 2, 3. Vänta. Det här är gott. Ska man ta flera? Jag vet inte. Ja, det ska man om man tycker att de är söta. Hallå, jag har flera här. Nata, du är ute. Nata är ute för han gjorde så här. Hej då. Var ska gå?
Hej då, Nata. Hej då, Nata. Maja, ja. Det är inte din boll. Ja. Nej. Som sagt, vi ska käka lite korv nu och bara ta lite lugnt, njuta av det fina vädret. Vi ses i nästa video. Tack för att ni har kollat. Hej.